spelarna som Oroma och Rivik. Det har varit många som kräver mycket. Elvenäs räcker med en Elvenäs som serverar. Jo, Knuts! Alla gör mål med Elvenäs. Det är nästan så att Jon Knuts skäms för att åka först. Men här kommer säsongens första mål. Det är efter att han serverat öppen kassa av Lukas Elvenäs. Han firar inte. Knappt att han firar, Jon. Kolla den här. Hopp, hej och hopp. Ja, den dragningen då. Han lägger den bakom Ricky och åker runt. Ja, snacka om att leka hockey just nu. Det är...